shit, he was in fucking bean trapper. Yes, has to take a bully swap, let's go. I'm gonna be reflecting the left. Yeah. Oh, honey. Oh my god, fuck's sake. Yeah, let us know that. Jag och Hassan är uttagen för vett. Jag är tefull. Det blir bra när det händer mer saker här. Jag fick en varning. Japp, jag fick också min andra varning. Åh, kaos. Japp, jag såg det och jag blev fan rädd så jag backade upp. Oj, det var han som fick ut hastbilen. Det är dags att backa av, låt mig passera utan problem. Okej, matchen kommer ge mig problem. Det måste bli nödvändigt. Här var skönt. Ja, men det började bara folk ge mig stå också. Vi måste ta den ena först. Den här pintun på allt den har. Det är okej. Okay. Åh nej, han fungerar så använda fuck sake. Jag ska få göras. Jag håller på att tappa bilen till 12. Måste ta honom här mitt sektorn. Åh, han gjorde misstag men jag fan kör upp in i honom. Fuck sake. Ah, det här vill inte gå för manövern BX. Kom igen nu. P, let's fucking go. Vilket jävla race. Vilket jävla race. Let's go! Åh, vilket jävla race! Det är ett misstag som måste få en klar för det.